Hej, jag heter Roger Åberg. Det här är en Polestar 4. Det här är kossor. Och nu ska vi kolla om det verkligen räcker med en digital backspegel i en Polestar 4. Den här bilen känner ju ni troligtvis igen vid det här laget. Men det är inte så många gånger jag kanske har sett den ute i det fria. Så vi kollar runt den lite grann till en början. Jag tycker att den här kunde ha blivit lite fetare fram. Jag hade den inte dött av, men den är ganska fin och ganska härlig, och jag gillar de här lyserna. Både från den här sidan och från den här sidan. Men om vi går från sidan. Så här så ser vi. Enligt Polestar så är det här en SUV-kupé. Varför man frivilligt vill kalla någonting för en SUV-kupé är bortom mig. Men Polestar tjatar väldigt mycket om detta. Det är en kupé, det kan jag kanske hålla med om. Men det är inte en SUV någonstans. Den är slightly högre. Men i sådana fall är också Polestar 2an och alla andra elbilar i världen SUVar. Vilket de i och för sig nästan är. Men här i botten sitter det ju ett batteripack, vilket gör att bilen blir högre. Men det man tjatar väldigt mycket om är att den här balken, det brukar sitta en balk här ungefär. Som gör att om bilen snurrar runt så ska man inte få en så ont i huvudet om man sitter bak. Den balken har man flyttat hit. Och då har man fått bättre utrymme här. Eller man har kunnat dra ner den här linjen ännu mer än vad den annars skulle kunna gjort. Och då har fått bra med utrymme i baksätet, men ändå den här fina linjen. Grejen med att man har balken här bak och inte här bak är ju men för att man ska få plats med lite mer huvud här och fortfarande ha den här kupélinjen. Det är ju verkligen inte bra headroom här. Det är typ så här mycket här ovanför skallen på mig. Men det är helt okej. Grejen är att på den här bilen så är en av de andra featuresna som de promotar är att man kan dra tillbaka sätet. Nu ska jag göra det på rätt håll också. Så. Jag kan åka tillbaka här och få ligga med lite grann så. Och då ser ni här. Då är jag i balken. Och har exakt ett finger bak. Så att om jag kastar mig bak så, då touchar jag faktiskt huvudet. Behöver man inte kasta sig bak. Det är inte så. Men ja, det blir ju helt okej headroom här. Men det är inte så att det är amazing. Och för att göra det så har man då flyttat balken härifrån och hit. Och då har man tyckt att det här med bakruta är töntigt. Jag har fått en bra förklaring på varför det här är två plåtar. Det hade någonting med att för att kunna göra den här så långt ut på den vänster så behövde man göra det i 2 omgångar. Men man skulle ju kunna tro att det var tänkt att vara en bakruta där, va? Eller? Istället så är det här bakrutan. Men om vi öppnar upp här så har vi ett bagageutrymme som är pappret ganska stort. Vi har också ett skydd här som man kan ta bort. Och då kan vi ju se fram till den där digitala backspegeln som är där bak. Eller som är där fram. Om vi hoppar fram hit. Så. Och hoppar in. Så har vi då den här digitala backspegeln som Polestar tycker löser alla problem i hela världen. Och är jättebra. Och digital backspegel tittar in i fler och fler bilar. Och det kan i vissa situationer vara fantastiskt. Men man vill också kunna flippa på den här så att man får en vanlig. Hej. Här är jag. I den här så kan man fortfarande göra det. För det här är inte utvecklat speciellt för Polestar. Utan det här är från en firma som gör till alla andra bilar också. Om man flippar där så ser man bara i baksätet. Men nu när vi har fällt ner där bak och har bakluckan öppet. Så ser ni. Visst. Det är verkligen inte världens största hål det där. Eller hur? Men varför har de inte satt in en baklucka då? Eller en bakruta? Det är bara så här för att det ska vara lite coolt. Eller vara lite annorlunda. Och jag hade väldigt gärna sett en bakruta där bak. Vilket gör mig lite frustrerad också. För jag som har glasögon och inte ser så bra. Eller jo, jag ser helt okej. Men vi är väldigt, väldigt, väldigt många som har glasögon.
Och har man glasögon och någon liksom skiftning i sin syn så tar det lite tid att växla från långt håll till kort håll. Och det är det precis man behöver göra här. Så att du sitter och tittar där i trafiken när du kör. Och så ska du titta hit upp. Så, donk. Och gör det i en vanlig spegel i den här. Då är det fortfarande... Det är liksom samma distans där. Även fast i en spegel så är det långt bort för ögat. Precis som det är där. Här däremot så är det, trots att det ser långt ut, så är det nära. Så att ögat måste ställa om sig. Så att tänk att du har en kamera som är så upp, fokus, whip, fokus. Och det tar våra ögon är inte riktigt lika snabba som mobiler och kameror upp till den. Så att det är wing, och när det blir mörkt så tar det där lite ännu längre tid. Och om man är duktig och kör bil så tittar man där. Och sen så ska du svänga in i den filen här. Alltså du ska köra in i högerfilen. Då tittar du där för att du vill kolla vad som ligger i den filen. Och sen vill du titta här för att du vill titta vad fan som händer bakom dig så att du kan köra. Du tittar. Och då får ögonen fokus. Inte samma fokus. Annat fokus. Annat fokus. Annat fokus. Annat fokus. Det är inte bra. Jag håller med om att det hade varit ganska lite som man såg där bak. Men det är tillräckligt mycket för att se bilen bakom. Så det här är en jättedålig idé. Och sen så påpekade min co-driver en bra sak också. För jag sa nämligen, vi åkte runt in i stan här. Och då så sa jag, kolla på bilen bakom mig. Det kommer en Ferrari bakom oss. Och då gjorde han så här. Och sen så insåg han att han ser ju inte bakåt. Han kan inte titta bakåt och se vad som är bakåt. Alls. Jag har ju där har vi en spegel. Där. Så han kan ju titta där och se det jag ser bakåt också. Men det är ju en bild. Man är själv eller i stan eller var man nu är någonstans så kanske man faktiskt vill titta med sina egna ögon. Så han bara, vad fan ska jag titta? Ja, men dit kan jag inte titta för jag ser inte bakåt. Nu ska jag ut och berömma lite mer den här på de spanska vägarna här. Men det får jag inte riktigt berätta om ännu hur kul det är. Så det återkommer vi till.